Jag ska leta upp min pappa. Vilken pappa? Min så kallade pappa. Vet du vem jag är? Om jag vet vem du är? En present till dig. Tack, jag öppnar själv. Öppna nu, den har en historia. Du kommer fatta vem jag är om du öppnar, det finns en poäng. Öppna! Du har en jävligt bjäbbig ton. Har du inte fått någon uppfostran heller? Jag är din dotter. Är det någon som ska åka med? Du åker gärna med. Vänta, vänta, vem är du? Jag är hans dotter. Nej, Martin har ingen dotter. Jag ringer för att du är hans enda anhöriga. Okej, jag förstår. Jag tror inte han riktigt vet vem han är. Så just nu är han som ett oskrivet blad. Det är upp till dig nu att fylla i luckorna och lära honom vem han är. Nu vill de att jag ska ta hand om honom. Jag känner inte honom. Jag fattar inte att du sökte upp honom. Du hatar ju honom. Var jag en bra pappa? Ja. Pappa! Hallå! Nej. Absolut inte. Du dricker inte öl. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O. No fucking problems. Men du har ju sagt att du inte har någon pappa. Jag vill vara den jag var, inte någon du hittat på. Om du vill vara den du var, då måste du fråga någon annan. Jag vet inte vem min pappa var.